I B så ska jag med hjälp av y lika med kx plus m beräkna m-värdet. För att kunna beräkna m-värdet så måste jag ju då sätta in några värden istället för y, istället för x och istället för k så att jag bara får en okänd. Så jag kan lösa den med hjälp av vanlig ekvationslösning. Och då använder jag mig av att lutningen för den här linjen är minus 2. Så jag vet alltså att k-värdet är minus 2. Och så sen har jag den här punkten 1,5. Och den här ettan det är då mitt x-värde och femman det är då mitt y-värde. Så då sätter jag in y-värdet 5. Så sätter jag in x-värdet 1. Så sätter jag in k-värdet minus 2. där. Och då kan jag räkna ut vad att m måste vara för att det ska vara lika mycket på båda sidor. Så jag gör det. Så jag får 5 alltså då lika med k som alltså är minus 2. Minus 2. Multiplicerat med X som är 1. Adderat med M sådär. Så jag får att 5 är lika med minus 2 gånger 1 som är 2. Adderat med M. Så det jag måste göra nu då. Det är att addera 2 på båda sidor. Sådär och då får jag 7 är lika med M. Och svar M är lika med 7.